Är du trött på ditt gamla skitlag men har inte råd med detta sjuka lag? Gå in då på U7buy för att köpa billiga, pålitliga och snabba coins. Använd koden OKA för att få 5% på hela din order. Tryck på länken i beskrivningen. Idag så ska vi starta en helt ny serie här på YouTube och på FIFA 23. Det är dags för Pack-VM. Så i den här serien så kommer vi alltså ta reda på vem som vinner VM 2022 genom paket. Vi kommer då gå igenom grupp för grupp och ta reda på vem som går vidare, vem som tar sig till åttondelsfinal, semifinal och så vidare och så vidare. Idag så är det då dags för grupp A. Det kommer alltså gå till så här att vi kommer gå omgång för omgång. Det är alltså tre omgångar i gruppspelet. Vi kommer sen öppna ett paket för Qatar och sen kommer vi öppna ett paket för Ecuador. Och baserat på lite olika regler som vi har så kommer de få x antal mål. Och då undrar ni, hur gör man mål? Eller hur får man mål? Jo, det ska jag berätta för er. Om man får en board i paketet, då får man alltså ett mål. Skulle man få en walkout, då får man två mål. Men får man en 88 plus walkout eller ett specialkort, alltså ett promo-kort, inga sådana här konebollkort och sånt, då får man alltså tre kort. Och de här reglerna är ju inte huggna i sten, så att har ni några önskemål, har ni några tips hur vi kan förbättra den här serien? För vi kommer alltså köra grupp för grupp, sen kommer vi köra åttondelsfinal, vi kommer köra kvartsfinal, semifinal och sen även brons och final. Så det här kommer vara en lång jäkla serie och jag hoppas verkligen att ni kommer gilla den här serien. I så fall, lämna en kommentar, lämna en tumme upp så kör vi igång. Och grupp A består alltså utav Qatar, Ecuador, Senegal och Nederländerna, aka Holland. Första matchen återigen är Qatar, Ecuador. Och eftersom Qatar är hemmaklubb så är det deras tur att börja med paketet. Som sagt, vi kommer upp med det här 25K-paketet. Får vi boards walkout så kommer de ge x antal mål. Och sen så är det två stycken så kommer vi gå vidare per grupp. Vissa videos så kanske vi öppnar Team of the Week-paket. Det kanske var er ikonpaket. Det spelar ingen roll vad det är för typ av paket. För att de kommer ändå få... Det kommer lösa sig helt enkelt. Ni kommer också förstå när vi kör igång den här videon hur allting går. Det här är alltså Qatars 25K-paket. Vi kör igång, vi kör igång. Qatars 25K-paket, vad har vi? Vi har inte en enda board. Och det betyder alltså att Qatar gör noll mål i denna match. Och då är det inte ens värt att titta resten av paketet. Så vi tar bara och sparar det där och discardar det där. Nu är det alltså dags för Ecuadors paket. Qatar gjorde alltså noll mål, de fick inte en enda board eller någonting. Ska denna match sluta 0-0, det är 25K-paket så att det här är, paketen är vad de är. Ecuadors paket, here we go. Kom igen nu då, har vi någon board? Det har vi inte. Och första matchen slutar alltså 0-0. Jag vet inte om vi ska göra på något annat sätt för att lagen ska få mål. Jag vet inte exakt reglerna. Ta och kommentera om ni har något annat bättre sätt. Men jag tror ändå att... ju bättre paket och sånt vi får, ju roligare kommer det bli, ju mer boards och sånt kommer vi få. Nu är det alltså dags för den andra matchen i grupp A. Det är mellan Senegal, Nederländerna. Och det här är då alltså Senegal. Senegal är hemmalag här. Och det här är alltså Senegals 25K-paket. Nej, men alltså, vi kanske måste ha något annat målsystem. Vi kommer testa oss fram lite hur det här går. Vi kanske gör så här att vi tar den, om det inte blir någon board, då kommer vi gå för den som är högst ratad. Får Senegal högst ratad, då får de alltså ett mål och vinner alltså den matchen med 1-0. Ta och testa det med det här paketet om det blir en, om inte Holland får en board. Vi börjar alltså med en 80-rated Günther. En 80-rated Günther för Senegal och vi har inte en board där heller. Så än så länge så ligger Senegal på noll mål. Det blir lite rörigt det här, men jag hoppas verkligen att ni förstår vad vi håller på med. Nu är det alltså dags för Hollands 25K-paket. Hollands 25K-paket, kom igen. Är det en board? Ge oss en board bara. Där har vi en board! Minst en board! Vi har en Carlos Soler och Holland. Vi ska se, det kan vara så att det ligger någonting mer i det här paketet. Det gör det inte. Holland vinner alltså andra matchen i grupp A med 1-0. Då är det alltså dags för tredje matchen i grupp A. Och den är mellan Qatar och Senegal. Ska Qatar... Qatar har ju faktiskt tagit en poäng. Ska Qatar göra sitt första mål? Vi tar och tittar. Det här är alltså deras 25K-paket. Jajamän! Qatar gör sitt första mål för FIFA, eller för VM, i VM 2022. Det här är alltså Emil Höjbjerg här, 83-rated. Det kan bara ligga några fler. Det kan ligga några fler boards. Vi tar och tittar. Det gör de inte. Qatar leder alltså den här matchen med 1-0. Och Qatar möter alltså Senegal. Det här är alltså Senegals 25K-paket. De behöver få minst en board för att det ska bli minst lika.
Ska Qatar ju ta 3 poäng mot Senegal? Det gör de inte! Det gör de inte! Vi har en Ricardo Pereira. Det betyder alltså att Senegal har kvitterat. Det står alltså just nu 1-1. Det kan vara så att Senegal gör ett till mål. Vi får ta och tittar. Det gör de inte! Och tredje matchen mellan Qatar och Senegal slutar alltså 1-1. Fjärde matchen står på schemat och det är mellan Nederländerna och Ecuador. Nederländerna tog ju en vinst i första matchen mot Senegal med 1-0. Ecuador spelade 0-0 mot Qatar. Ska Ecuador göra sitt första mål? Vi får ta helt enkelt och titta. Men det är alltså Holland som är hemmanation här. De är på hemmaplan. Så att här kommer alltså Hollands 25K-paket. Ska de ta andra trian? De gör inget mål. De får också en 80 rated som högst. Får ingen av lagen en board, då går vi alltså efter rating. Blir det samma rating, då blir det lika. Vi kör på den ifall det inte blir några boards. Så, Holland får alltså en 80 rated Martial som bäst i det här paketet. Så Holland har alltså en 80 rated som bäst. Om inte Ecuador får en board, då går vi alltså över till ratingen och tittar. Här kommer då Ecuadors 25K-paket. Kom igen nu, nu kör vi. Titta där! Vi får en 85-rated Kobel i vårt 25K-paket och Ecuador! De gör 3 mål. Minst 3 mål för Ecuador, för det är alltså en 84-rated, ett specialkort är det. Det är ett specialkort, det är en 85-rated, vilket betyder också att det är en walkout. De gör ju massa mål här bara för det. Herregud, vad är det som händer nu? Vi får även en Fernando. Ja, men shit. Jag tänker så här, att det både räknas som en specialkort och en walkout. Ah, jag vet inte tusan, det kanske det gör. Ni får ta och kommentera vad ni tycker, hur den regeln ska vara. Med Kobel så blir det 3 mål och vi har även en Fernando, så det blir 4 mål. Ecuador vinner alltså mot Holland med 4-0. Vilken jäkla skräll. Så inför sista omgången i grupp A så leder alltså Ecuador med 4 poäng. Holland har 3 poäng, Qatar 2 och Senegal har 1 poäng. Så nu är det alltså dags för Ecuador-Senegal. Om Senegal vinner den här matchen, då kommer de alltså komma upp på samma poäng som Ecuador. Vi får ta helt enkelt och se hur den här matchen slutar. Det är alltså Ecuador som är hemmalag. Så här kommer Ecuadors 25K-paket. Jajamän, vi har en board i alla fall. Vi har en board, det är en spansk board och det är en Carlos Soler. Har vi några fler boards eller ska Ecuador ta ledningen med 1-0? Det gör de. Ecuador gör ett mål och det ser riktigt jäkla bra ut för Ecuador alltså. Om inte Senegal får en board eller någonting annat, då leder alltså Ecuador med 3 poäng. De har vunnit gruppen. Här kommer då alltså Senegals 25K-paket. Är det sista matchen för Senegal? Senegal behöver klatscha nu. Senegal behöver klatscha och få en walkout. Han känner kört, tror jag. De får en walkout också! Vad sjukt! Mbappé! Där är Kingsley Coman! Och Senegal! Ta ledningen med 2-1! Vi får en Kingsley Coman. En 86-rated walkout ger alltså 2 mål. Och de har gjort minst 2-1 här. Har vi någonting mer? Det har vi också! Vi har en board ytterligare också. Så, Senegal vinner alltså mot Ecuador med 3-1. Herregud, alltså det här vill ni inte missa. Det är nu alltså dags för den sista matchen i grupp A. Det är alltså Holland mot Qatar. Gruppen ser ut som följande. Ecuador och Senegal har samma poäng. De har båda 4 poäng. Holland har 3 poäng. Qatar har 2 poäng. Så kanske ni undrar varför jag sitter här med andra kläder. Det var ju så att 25K-paketen tog slut förut. Vi har nu ytterligare 15 till. Vi kommer öppna 2 till totalt. Men ja, ni vet hur det funkar. Vi kör i alla fall Hollands 25K-paket för de har hemmaplan. Önskar er lycka till, Holland. Jag hoppas att ni tar er vidare. Nu kör vi. Holland, Qatar. Aj, aj, aj. Holland gör alltså inget mål. Men de får en 81-rated Torreira. Skulle Qatar inte få en board nu, då vinner alltså Holland. Om Qatar har mindre än 81. Och nu, det absolut sista paketet för dagen. Ett 25K-paket för Qatar. Ska de ta hemmet? Det är ju faktiskt så, om Qatar vinner här. Om Qatar skulle vinna den här poängen, då betyder det alltså att de kommer etta. Den som vinner den här matchen kommer etta helt enkelt i gruppen. Nu kör vi. Sista 25K-paketet. Och Qatar tar hemmet med en 85-rated Ndidi. Och det känns ju faktiskt helt jäkla bedrövligt om jag ska vara ärlig. Vi kan även ha något mer i bakom här.
Det har vi inte. Utan 1-0 till Qatar. Qatar vinner alltså gruppen. Ecuador och Senegal har alltså delat poäng. Så nu kommer jag behöva... Jag kommer behöva mixa lite och jag kommer inte visa exakt målskillnaden. Ni kommer behöva helt enkelt lita på mig. Men vi ses snart. Jag har alltså räknat ihop målskillnaden mellan Ecuador och Senegal. Och så här slutar grupp A på premiärdagen. På första plats har vi då alltså Ecuador på 5 poäng. Det är ju jäkligt, jäkligt tråkigt om ni frågar mig. Sen så har vi alltså Ecuador på en andra plats. För de har gjort 5 mål och har 1 insläppt mål. Medan Senegal har gjort 4 mål och har 3 insläppta. Så de har bara 1 plus i målskillnad. Så har vi då alltså Senegal på tredje plats. Och tyvärr så har vi då Holland på en fjärde plats. Jäkligt, jäkligt tråkigt. Och tittar vi då på gruppträdet här så ser vi då alltså att grupp 1 ifrån grupp A kommer alltså möta grupp 2 ifrån grupp B. Och sen så kommer även grupp 1 från B möta grupp 2 ifrån A. Men det där var allt för mig. Jag hoppas verkligen nu att ni har gillat videon. Och har ni gjort det får ni jättegärna slänga en tumme upp och droppa även en kommentar så jag verkligen ser att ni ser fram emot nästa avsnitt ifrån Pack VM. Men ha det så bra nu så ses vi i episod 2 där vi går igenom grupp B. Hej!